William, vad har du varit? Du har varit borta sedan september 2016. Ja, förlåt, jag vet. Men jag gjorde en föreställning och då behövde jag den här. Men den är slut nu, så att du kan ta den. William, du kan inte göra så här! Du, det är faktiskt min mormor. Jag kan inte släppa taget! Vi får åka lite till! Du, lite till bara! Ja, det har jag.